Tjena Alex! Är du redo för krig? Ja, det blir som första kasten. Och sen blir det en till. Jag tappade. Och det var bra. Show. Ja, det syns som jag då. Ja. Kom. Upp. Fulla spår. Ja. Show. Ja, det är jädda. Eller? Vi har vi tittat. Oj.
Fan de är gott. Men bara ha 4%. Nej. Ja. Nej. Nej, nej, kanske jag måste vänta lite mer. Den är som första gången, den är ganska lätt. Det känns som jas. Va? Men det kan bli fina bara också. Tror jag. Det är en fin jas. Jag såg till dig. Den är fint. Lite fint.